Okay.
heter Annet, några fler. Hej, hej, vi har precis börjat. Ni har inte missat något än. Hej, to Out of the Void. Things we have, and really doesn't matter.
första kortaste jag har skrivit. Den heter Iggy was a farmer. Now I'm broken and I wanna go home. I'll see you when I'm home.
same old places time after time. Sometimes I wonder if this is what it's all about. Let's go.
är sann historia. En tjej som heter Susanne som kom från Sölvesborg. Hon fick jobb på cirkus, blev trapetskonstnär eller vad fan det heter. Se till honom när hon slog ihjäl sig. Hair safety belt for Susie. We'll be right back.
tusan vad det är utfört. Det är dags för sista låten. Ja, jag är ledsen. Men... tiden är sådan. Det handlar om Borlänge. Och vår uppväxt där. En sann historia. Det kan vara lite Karlshamn också. Det kan de ställa på Karlshamn också. Det handlar om sprit. Wait, I'd rather drink than talk. Say, but I can say.
bara skoja. Den heter I'll Wait och är från Barbecue Killers.
Men vi ändå också var också kan vi lika gärna spela in i sista sekunden. Så nu är vi inne i sista timmen på konserten. Okej, New Rose. Tack för ikväll.